glas med flytande exas. Kärleksglas, woho! Bara bakre läkta. Kärleksglas, woho! Med flytande extas, tralala. Så jag satte mig upp på min hormonraket. Och bort från alla normer och all tristess jag smet. Flög bort från hyreshusen alla regntunga dagar. Och ett stjärnregn från raketen innehållande lite sopp och blod. Var allt jag lämnade kvar. Ja, till mitt kärleksglas med flytande extas. Kärleksglas, woho! Bara du, kärleksglas, bravo. Med flytande extas, lalalala.